Ja, och vi slussar iväg till Emma. Jag ska öppna en bro här nu. Är det någon speciell knapp som är viktig att hålla reda på här? Ja, det får jag inte berätta. Är den stor med den röda där? Ja, den är viktig. Men någon gång har det gått snett här, vad var det som hade hänt då? Ibland stänger ju folk broarna på båten och knäcker dem. Det händer, och sen bommar i huvudet på folk är också väldigt vanligt. Eller att någon ställer en cykel. Den som kör bron är en cykel. Det är typ det. Men slussverkning gör aldrig någon fel annars. Sådär. Nej, nej. Glömmer någonting sen om bommar och sånt. Inga bommar nere någonsin. Det har man aldrig glömt.